Tjena, tjena, Mattias här. Idag tänkte jag prata lite om min omvandling, eller förändring, kan man kalla det. Jag vet inte vad man ska kalla det, viktnedgång, allt möjligt. Alltså det går ju kalla det precis vad som helst. Varför jag vill prata om detta är för att just du där ute, att min del ska bli din motivation. Det är mitt mål. Det är så jag har tänkt. Sen om du gör det eller inte, det kan inte jag styra över. Men det kan bara du göra. Ja, jag började februari 2016. Började jag lite lätt med att... Då tränade jag inte ens faktiskt. Det ska poängteras. Jag började inte träna aktivt förrän i september förra hösten. Och då allting drog igång på allvar. Men innan det så... Började jag med att dra ner på chips, cola. Eller jag slutade helt plötsligt med cola, läsk i allmänhet. Det slutade jag bara så med. Och så godis då givetvis. Och så snabbmat. Allting sånt. Slutade jag med. Eller slutade och slutade. Men jag försökte, jag drog ner på ett fruktansvärt mycket. Man ska inte sluta så. Det är svårt att göra det. Gör du det kan jag lova dig. Om en månad igen så går du tillbaka. Enkelt. För du kan inte bara alltså, klyva det från hela vägen och bara säga nej, jag ska aldrig mer äta det. Nu kunde jag detta i största mån göra det med läsken. Det är nu på senare tid som jag börjat dricka lite Pepsi Max någon gång ibland. Sådär liksom. För bara sitta och dricka och mala vatten hela tiden, det känns lite. Men jag ska försöka dra ner på det också, jag dricker inte det så ofta. Så att det är vid speciella tillfällen. Men detta gjorde jag i februari. Då hade jag inte ändrat kosten. Jag hade inte börjat träna. Ja, jag hade inte gjort någonting speciellt alls. Utan jag körde bara på detta och tänkte att ja, jag börjar på det. Ja, sen gick ju hela våren. Jag hade ju min sorgeperiod, min morsa gick bort där i året innan. Så att man mådde sig sådär. Så att ja, alkoholen fanns ju fortfarande kvar. Den drack jag och jag var ute och festade ibland och sånt. Så att, visst, det kanske inte hjälpte riktigt. Jag försökte tänka lite på vad jag käkade. Jag gick ner. Då vägde jag alltså 117 kilo i februari 2016. Gjorde jag. Jag gick ner från 217 ner till 209. Där kring 209-210. Till under sommaren, konstigt nog, ja då kan jag säga att jag var ute och festade rätt mycket. Jag försökte ju tänka på, jag åt ju inte rätt ändå. Jag försökte tänka, jag ska inte äta det och det. Men sen i somras så fick jag något, jag tänkte det att det var 17. Jag kommer inte fixa detta på egen hand. Jag behöver hjälp. Yes. Jag tänkte det, nej, men det där med personlig tränare, det är ju faktiskt en spark i baken. Och är väldigt nyttigt. Och ja, 10 september 2016 bestämde jag mig för att det här är sista festen. Tänkte att nu ska jag inte dricka. Tänkte att under den här hösten då så dricker inte jag en droppe. Och det gjorde jag inte heller. Och sen den 15 september så gick jag till Friskis & Svettis. Sa att jag vill ha personlig tränare. Jag behöver kostrådgivning. Jag behöver PT. Det var så jag gjorde. Och sen drog vi igång. Och då vägde jag kring 200, eller 109. Och detta var i september. Ni ser ju själva hur långt ni har gått. Och jag tänkte det att ja, målet är ju att gå ner i vikt och bygga upp mig faktiskt. Det var ju målet. Sen att man inte gör det alltså fullt ut som man kanske gör om man ska rippa kroppen ordentligt. I och med man ligger på kaloriunderskott. Och jag tänkte det när vi hade första samtalet där. Så tänkte jag det att alltså herregud, hur ska det här gå? Och jag berättade hur jag åt. Och min PT sa det att du ska hem och rensa din kyl och frys. Och ditt skafferi. Jag slängde nog, eller jag slängde faktiskt inte maten, gjorde jag inte, utan jag hade en granne
eller en kompis som har en granne som kände att fan, han har inte så mycket mat. Han kan få ta över det. Så jag tog 4 kassar, ICA-kassar. Och gick bort den här personen och sa att jag ska ändra min kost. Det här är min mat jag hade innan. Jag får inte äta den längre. Behöver du mat? Han bara, ajman, varsågod. Här har du säkert mat för en månad. Så jag menar, det blev ju en goodwill där. Det blev ju bra. Och sen så var det ju bara att handla efter den kosten jag ska äta. Och jag tänkte att herregud, ska det här gå? Jag ska käka kvarg, jag ska käka ägg, jag ska käka... Alltså kvarg, jag började ju äta lite lätt. Med ägg. Jag skulle äta 2 ägg om dagen. Här ska ni föra på någonting som hände. Det är ganska komiskt där. Alltså jag tror säkert det är många som har råkat ut för detta. För det är nog inte helt ovanligt för att du chockar. Alltså jag åt ju ägg innan. Jag har aldrig haft problem med att äta ägg. Innan alls. Jag brukar inte äta ofta ägg. Så här var det alltså 2 ägg om dagen. I 17 månader. Jag tror jag kom upp till att jag käkade 50 ägg på 2 månader. Eller någonting sånt här. Sen sa ju gallblåsan stopp. Kan jag ju säga. Den sa ju bara nej, du får inte äta mer ägg. Sen dess har jag inte ätit mycket ägg. Jag kanske ätit 3 ägg eller någonting sen dess. Nu är det lugnt. Men jag hade så konstant ont. Och jag tänkte, vad i hela friden är detta? Jag menar, jag äter ju bra. Vad är detta? Och jag var förstoppad något så fruktansvärt. Så att mitt tips till er är att börja inte hästät ägg. Alltså käka kanske 1 ägg. Man behöver ju inte äta det. Jag gick in i den där liksom bara, nu jävlar ska jag köra. Och det är fel. Jag har lärt mig någonting utav det i alla fall. Så att ägg föråt jag mig på och fick sluta. Och sen har jag inte käkat ägg. Men då skulle jag äta kvarg, skinka, kalkon eller kyckling. Ja, sen var det ju kyckling, fisk, kött. Och sen var det bara kolhydrater på lunchen, ingenting på kvällen. Så då var det ju att käka samma mat jag åt på lunchen fast med sallad istället. Och inte glömma att jag skulle käka sallad på frukost, eller på frukost, så på middagen också. Eller lunchen. Så det jag göra. Och det var ju... Alltså det... Det funkar ju, och det håller jag ju på med idag. Jag kör ju samma kostschema idag också. Visst, nu ändrar jag lite. För att... Hjälp på gasen jag blev i halsen. Just för att... till slut så vänjer sig kroppen. Och då slutar den ju. Då vet ni, ja, men det är den här måten jag ska äta. Visst, det är bra att jag äter samma, men det är tråkigt. Så efter ett tag kör det här ett tag. Jag kör det här från... Då blev det september, oktober, november, december. Det var 4 månader, eller 3,5 månad. Och jag gick ner till... Jag gick ju ner nästan 7 kilo till jul. På detta. Men då var det också det jag tränade 3 till 4 dagar i veckan till och med. Fjärde dagen körde jag lite kondition mest. Och ja, jag kände det att jag sa till mig själv, jag ska ner till 100 innan jul. För vi skulle åka iväg till Teneriffa. Och jag tänkte det kunde ju vara jättegott att komma dit och väga lite. Alltså väga 100 kilo och bara känna att nu fan vad gött alltså. Sen visst, det blev ju som det blev. Alltså jag hade ju inga problem med det. Jag åkade ju ut för en tidig skada. Min axel pajade ju på grund av en muskelinflammation. Så jag fick ju gå till sjukgymnasten. Kolla vad det var, så var det det. Och så fick jag käka Voltaren i 7 dagar. En liten kur. Det löste sig. Så nu känns det okej, även fast den är svag. Det är mycket kvar att jobba på den. Men det är bara att köra på. Tänk bara på när ni kör att lyft inte för tungt för tidigt. Alltså man känner att man klarar. Det är inga problem. Problemet här inne eller i kroppen i allmänhet, så det finns det ligament och diverse grejer som gör att de hinner inte med. De är inte lika snabba som du är. Och då blir det att det kan bli skador av det. Och det är inte bra. Så händer det för mig. Sen har du haft stillasittande jobb, suttit mycket, inte rört på dig. Alltså du kommer få ont. Det fick jag. Nu känner jag ju någon helt annan grej. Men sen så drog vi till Teneriffa. Och jag tänkte att jag måste ju träna där också. Nu fanns det ju tyvärr inte. Jag hade ju inte möjlighet att dra till något gym. För det kostar ju så fruktansvärt mycket. En vecka, 500 spänn eller vadå. Och det kände jag att nej. Vi tar vad naturen har.
Jag kunde ställa mig uppe på en bergshäll och kasta sten ner i havet. Så jag liksom kastade kula så. Gjorde jag. Tog och la mig på någonting plant. Och så körde jag lite biceps och lite triceps. Försökte köra triceps på något jäkla höger och vänster. Men det var... Ja, det gick som det gick. Körde axlar mycket, det var inga problem. Ben var ju lite svårare, men det inte fanns någonting som kunde skjuta på. Eller mer än att jag kunde köra med alltså, squats då. Och så körde jag med stenar i händerna. Helt enkelt. Det funkade ju också. Det gick jättebra. Så det var ganska kul faktiskt. Och det är någonting jag tycker man också ska göra. Man ska definitivt inte bara stirra sig blint på det som finns i gymmet. Titta vad som finns utanför också. Naturen är full av grejer. Det finns massa roliga grejer. Jag tycker det var skitkul i alla fall. Och ja, sen så kom vi hem. Och då hade jag hamnat lite. Då kände jag det att fan, jag gjorde ju någonting fel på Tenerife. Alltså jag gjorde inte fel på Tenerife, kan jag inte säga att jag gjorde, man. Det blev lite för gott. Alltså, ja det blir ju så. Jag försökte äta, tänka på vad jag åt också. Jag fick inte tänka, jag ska inte äta för mycket pizza, pasta och sånt. Alltså visst, man får glassa till det lite när man är utomlands. Det är inget snack om det. Du ska leva livet också, det är inte det. Men jag var ju inne i det där tänket hela tiden. Liksom, kosten. Träning. Jag var som en robot nästan. Det var faktiskt mina kompisar som sa att herregud Olsson, du är... Alltså, vad håller du på med? Du går ju som ett tåget, du kör ditt race. Men här med kosten, alltså du kan ju inte ens gå ut och äta längre. Men det var det, jag var så inne i det. Jag skulle göra detta, jag ska göra detta, det ska funka. Och det, jag tror många av oss känner igen oss här. Att när vi väl kör kosten strikt så blir det här fyrkantiga. Du tänker, du ser bara tunneln, du ser inte vad som är bakom. Och det är nog rätt vanligt. Jag tror inte jag är själv på den punkten alls. Men sen sa jag till mig själv att ja, nu har jag ju tränat så pass mycket, jag har gått ner så pass mycket, så nu har jag en liten, liten procent som jag kan spela på lite. Så att en 10% där kanske. Och de andra 90 måste jag liksom tänka då. Så jag spelade lite på den där. Och ja, då började ju fan, då släppte jag lite på spararna. Och sen så kom ju lite saker in som jag började igen. Nu kom ju nyår och mellandagarna och allt det, för vi kom hem på mellandagarna. Så att, och sen var det nyår och jag tänkte att jag ska ta det lugnt med alkohol. Visst, jag kan dricka, för jag drack lite där nere också. Och det var mest bara för att det var gott, det var trevligt, det var skönt, det var bra väder, sånt. Och sen så gick vi ut på mellandagarna när vi kom hem där. Och det var ju kanske inte det bästa jag gjort. Alltså det, jäklar, det blev snurrigt. Snabbt som fan. Det var lite dumt, det ångrar jag faktiskt lite att jag gjorde. Och sen följde det där med nyåret. Blev det inte alls farligt. Det var rätt lugnt, för att jag sa till mig själv att nej, det ska inte bli så där igen. Nej, det får inte göra det. Sen var det lugnt. Sen höll jag mig rätt bra under våren. Nu är det sommar. Då blev det ju lite värre, faktiskt. För jag är sån, jag har alltid varit sån de senaste 12 åren jag har levt med alkohol i min egen. Alltså, det låter som att jag har värsta problemen, men det har jag inte. Utan det är just det där tankesättet är lite speciellt. Jag tror det är många där ute som tänker att okej, jag har semester, det är sommar, det är sol, det är grillar, det är bad, det är fester. Ni som känner igen, ni förstår nog vad jag menar. Och nu är jag där att det här ska inte hända. Och det blir lite annorlunda. Men i alla fall, gå tillbaka till våren. Ja, jag tränade på. Jag körde kosten som jag gör. Jag körde den idag. Jag ska hitta någonting annat sätt nu jag försöker göra. Jag kan inte sitta och käka bara kvarg. Och jag vet inte hur jävla många. Jag är säkert 200 kvargburkar. Eller 300-400 kvargburkar nu i de här månaderna. Det är faktiskt snart 9 månader sedan jag började. Och förra gången jag körde sånt där, fast på egen hand, så körde jag 8 månader och sen lade jag ner. Paff. Nu gör jag inte det. Det finns en annan vilja här uppe och en styrka här inne. Eller där inne. Det sitter fel här. Nej, så ja, och idag står jag här. Jag väger 95,4. Så jag har alltså gått ner. Fan kan det bli? Jag blev 23 kilo. Okej, nu ska man inte bara stirra sig blind på vågen. För det gör jag just nu. Det är bara för att jag ska berätta lite hur det funkar och hur jag har gjort.
Men jag har mätt armar, jag har mätt ben, jag har mätt, vad heter det? Ja, magen, givetvis. Och ja, magen har det gått ner 19 centimeter. Armarna har det gått ner 10. Benen gick ner 15 centimeter. Men har börjat gå upp igen tack vare musklerna. Har det. Så att det är så det ser ut. Och vad är min plan här nu då? Fortsätta. Bara fortsätta. Jag kör på som bara den. Nu har jag avslutat PT-passen. Och det känns ju skönt. Eller, både skönt, ja och nej. Alltså, nu är jag ju fri fågel. Men fan vad lärorikt det har varit. Så ni som känner att ni vill alltså köra med PT. Tveka inte. Visst, det kostar en slant. Men det är investering i dig själv. Och du kommer må bra av det. Och det kommer kännas bra. Jag tycker ni ska göra det. Skit i vad det kostar. Så det är så jäkla värt det. Faktiskt. Jag tänkte det också att nej, det kommer kosta för mycket. Jag har lagt 15 000 på det. Och det är visst, det är mycket pengar. Men jag tycker det är så värt. Skitsamma att det kostar 15 000. Men det är 15 000 av din hälsa. Det är bra. Investeringar i dig själv är skitbra. Så att. Ja, nu är jag fri fågel och ska köra ett pass nu idag. Nationaldagen. Jag bryr mig inte så mycket om nationaldagen. Jag har aldrig gjort det och kommer aldrig göra det, tror jag inte. Jag tänker inte stå på torget och vifta med flaggor och wow. Nej. Det får vara för andra. Jag tänker göra lite nytta istället. Så att iväg och träna några timmar. Kör lite åt på gymmet. Det ska det bli. Ja, vad kan man säga mer? Lev livet samtidigt som ni gör det här. Försök inte ruta in i ett hörn eller någonting sånt. För att tänka att nej, nu ska jag köra detta. Visst, vill ni det? Gör det. Det är inga problem. Kan ni kontrollera det och så? Jag har visserligen slutat nästan äta ute och allting. Och det är bara bra för att jag är tvungen till att äta det här nu. Alltså, jag måste ju göra det för att jag ska få den här grejen. Alltså, jag vill inte mitt mål. Då måste jag tänka efter lite. Så jag äter kanske utemat en gång i månaden. Innan åt jag kanske 4 gånger i veckan. Jag åt fruktansvärt mycket. Jag låg nästan 4000 spänn på utemat. Och nu kan jag inte på grund av min ekonomi. Men ändå. Så att så är det. Ja, det var det lilla. Har ni frågor om någonting så skriv ner det. Eller där, eller där, eller där. Glöm inte att trycker på prenumerera-knappen. Prenumerera. Ja, ni vet vad jag menar. Skitsamma vad det heter. Jag orkar inte prata knappt. Nej, så nu ska jag göra mig lite frukost. Och sen ska jag iväg till gymmet. Och sen så får vi se vad dagen ger. Det är fint väder så jag ska ju passa på att vara ute lite också. Det är strålar. Det är blå himmel. Sveriges nationaldag och blå himmel ute. Det är perfekt. Hoppas ni får en trevlig nationaldag och att ni gör någonting bra av den. Håll inte på med dumheter. Ut och träna, följ dina mål och gör det ni vill. Så hörs och syns vi. Ciao.